Ja, hej och välkomna. Mitt namn är Albin och idag så spelar vi faktiskt Harry Potter och Flammande bägaren. Det här är min första video på min nya kanal Västholm. Och vi tänkte hoppa rakt in i och starta ett nytt. Så jag hoppas att det funkar. Okej. Jag ska se bara till att min kattunge också håller sig skinnet. Och det är på svenska också. Tjena, Stora D. Slagit ner en ny 10-åring. Jag gror till det i alla fall inte i sömnen. Döda inte Cedric! Buhu! Vad pratar du om? Hörru! Vad gör du? Jag gör ingenting. Åh nej! Gör så du slutar! Expecto Patronum! Expecto Patronum! Vara för trollkarlssamhället. Det var självförsvar. Hejsan, Harry. Jag ser att de andra i Fenixorden fick hit dig säkert. När han äntligen har packat klart. Vi ses sen, Harry. Ja, tack, Tonks. Välkommen till Grimaldiplan nummer 12. Högkvarter för Fenixorden. Vadå för orden? Det är ett hemligt sällskap. Folk som kämpade mot Voldemort förra gången. Låt mig visa dig runt. Vad har du gjort? Jag har inte gjort någonting. Ni har haft allt det roliga här i Fenixordens högkvarter. Det är inte så spännande. Jag har städat åt mamma. Mrs. Weasley är väldigt mån om att städa. Kan du hjälpa mig? Jag måste flytta allt i rummet till den där väggen så mamma kan städa golvet. Det är okej, Harry. Du är inte hos Dursleys nu. Du får använda magi. Jag rekommenderar Accio och Depulso. Händigt, men jag har inte lärt mig dem än. Gör som jag. Vi övar på Accio först. Jag använder stolen där för att visa dig hur. Först måste du sikta på stolen. Sen rör du trollstaven så här. Sen säger du Accio. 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 Sådär ja. Visa mig igen. Husverk. Visa till en gång till. Nu går det nog snabbare. Jag kanske blir färdig tid till tet nu. Accio är bra när du vill dra till dig saker. Depulso används när du vill knuffa något. Du behöver bara sikta och okay. Bara trollstaven så här och säga Depulso. Ja, jag har inte jättemycket att säga medan det här håller på. Så vi... Depulso! Sådär ja. Men... Depulso! Så vi måste flytta allt härifrån över dit. Just det. Vi får inte bort den. Eller vänta. Ah, nej. Tack. Vi kanske får mamma att sluta stöna i 5 minuter. Har du sett Ron? Vi fick inte bort den.
Mamma gav alla saker att göra. De är här någonstans. Vi letar reda på dem. Vi ses, Ginny. Hur var din sommar? Din sommar var nog bättre än min. Fast hos Dursleys. Dumbledore fick oss att svära på att inte skriva. Han tyckte det var bäst. Han var jättearg när han hörde om dementorerna. Om jag inte suttit fast hos Dursleys hade det kanske inte hänt. Drog Molly in dig också i hushållsarbetet, Hermione? Jag fixar dem här. Då hjälper vi dig. Reparo är rätt besvärjelse för det här jobbet. Titta hur jag gör. Sikta på saken som är trasig. Sen rör du trollstaven så här och säger... Reparo! Ja just det är den som man gör så. Reparo! Härligt, lagar vi nästa sak. Ja, vi ska nog få ordning på den här soppen på nolltid. Reparo! Vi städar upp här innan Molly börjar gnälla igen. Låt mig hjälpa dig. Ja just det, jag kan berätta en rolig grej. När jag spelade spelet för första gången när jag var yngre, så spelade jag hela spelet genom att gå så här. I den här hastigheten gick jag i hela spelet. Och anledningen varför jag gjorde det var för att jag inte trodde att man fick springa. Alltså att det inte fanns någon springknapp. Jag vet inte varför jag fick för mig om att det inte skulle finnas en springknapp. Men... Krake kanske behöver hjälp. Krake skulle inte låta en annan husalf besudla hans matmors hus. Vem är Krake? Ett slöseri med husalfs hud. Dina andra vänner vill säkert träffa dig. Vi letar reda på dem. Vad hände med dementorerna? Jag trodde att du skulle vara säker bland mugglare. Tur att Lupin lärde dig Expecto Patronum. Ja, visst. Tur. Jag har tur som blir relegerad från Hogwarts för att jag hindrade dementor från att kyssa mig. Du är snart tillbaka på Hogwarts. Inte med den tid det tar för mig att packa. Låt oss hjälpa till då. Wingardium Leviosa. Lyftningsbesvärjelsen. Titta noga. Sikta med trollstaven på kläderna och rör den så här. Wingardium Leviosa. Nu när de är i luften kan vi flytta runt kläderna så här. Om du vill släppa kläderna i kofferten avbryter du bara besvärjelsen. Wingardium Leviosa! Bra kast! Snyggt, Harry! De här är typ de lättaste besvärjelserna. Åh, oh, jävlar. Sådär, ja. Snart har vi klarat det. Nu kan du det! Då packar vi upp resten. Ja, nej men... Oh, shit. Tack. Jag vet inte hur prylarna blir så utspridda. Wingardium Leviosa. Användbar när du vill flytta saker. Eller hålla Rons strumpor på avstånd. Ja, oh, Hermione har läst på. Hon säger att de inte kan relegera dig. Du får använda magi om du är i fara. Ja. Vad gjorde dementorerna här egentligen? Det var en väldigt bra fråga. Släpp staven, Ron. Jag måste prata med Fenixorden. Stanna och prata med... Ser ut som att han typ hotar oss eller någonting. Men han står och viftar med... Undrar om det här mötet är viktigt. Vi letar reda på de andra. God kväll. Alla väntar på dig. De är här inne. Det är Dumbledore. Tänker du på samma sak som jag? Vi kan använda osynlighetsmanteln, men det blir ändå svårt att hålla vakt. Du vet hur viktig Voldemort anser att den är. Vi måste komma på... Voldemort är ute efter ett vapen. Det kanske är något som kan döda en massa folk. Shh! Mötet är slut. Fort i sängen när mamma upptäcker oss. Jag hoppas vår kedja har det. Vad det nu är. Ja.
nästan framme. Jag är nästan... Framme, Harry! Repsom 10, hela Visenga-motronen, för ett simpelt fall med underordning i magiutövning. Ordning! Ordning! Alla som är för en fällande dom! Vi vill även välkomna vår nya lärare i försvar mot svartkonsten, professor Dolores Umbridge. Tack, rektorn. Trolldomsministern har alltid ansett utbildningen vara av väsentlig betydelse. Men utveckling för utvecklingens skull måste avvisas. En balans måste hittas mellan gammalt och nytt. Vi måste bevara det bara svamp. Och rensa bort sånt som borde. Vad händer med Hermione? Hennes ljud bara sjunk. Och till er och alla nykomlingar, välkomna till Hogwarts. Så, nu är vi äntligen på Hogwarts. Eller Hogwarts. Som jag har läst böckerna nyligen, eller lyssnat på dem, då säger han som läser upp dem, Hogwarts. Sådär på Hogwarts. Hörru, Ron, bra jobbat kompis, att bli perfekt. Jag trodde det inte skulle bli jag, jag trodde det skulle bli du. Nej, jag har ställt till mig för mycket. Ja, jag antar det. Kom igen, vi borde gå till sällskapsrummet. Så, då förstår du, eller då förstår ni att spelet vart väldigt segt. Nej, kolla här, det till och med kom fram. Och jag ändå gick runt hela spelet. Ni två märkt att Hagrid inte är här. Han måste göra något åt Fenixorden. Prata inte så högt. Tyst, George. Han kanske drar av poäng för oss. Hur som helst, om du inte skyndar dig så kommer Hermione bli på dåligt humör. Så, vad ska vi göra? Det svär högtidligt att han inte är något ljushuvud. Ja visst, marodörkartan. Tab. Svär högt till på att jag rackar tygkikan. Hermione Granger. Färdig med fuffens. Bäst att du går upp. Du vet hur Hermione blir om du är sen. Hur stoppar jag undan staven då? Wingardium Leviosa! Depulso! Accio! Ah, har du gjort en ny upptäckt, Harry? Myrtle? Jo, jag hittar något. Det är vad en upptäckt är. Det finns saker att upptäcka över hela Hogwarts. Du borde leta efter dem. Med vår tur hittar vi väl en ny hemligheternas kammare. Fast full med spindlar. Inte spindlar. Speciella saker. Sånt som de flesta aldrig ser. Menar du att det finns en kammare till? Inte en kammare. Snarare ett rum. Jag hittade det när jag gömde mig i rören. Varje gång någon gör en upptäckt... dyker speciella saker upp i rummet. Hemliga specialsaker. Toppen! Vad ligger det i belöningsrummet? Ja visst! Fråga Myrtle. Myrtle talar om allt. Men det är en hemlighet. Du får allt upptäcka den själv. Jag ber om ursäkt för katten, men vi liksom... vi kan inte göra något åt det. Hej Harry! Men herregud vad det är folk. Jag tänkte bara säga hej. Har du haft en bra sommar? Ja, men du skulle bara säga hej. Och att du nästan blev religerad. Är det en tornadosknapp? Du hejar väl inte på dem? Jo, det gör jag. Vi ses senare Harry. Folk börjar inte heja på Tornados förrän de vann ligan. Vi går till sällskapsrummet. Vi får inte låta Hermione vänta.
Och det här spelet, spelets funktioner är ju, eller styrning är ju fan åt helvete. Jag höll på att springa ner. Jag hade inte gjort någonting, men ändå typ. Jag var uppe snart. Sjätte våningen är deras på. Där. Här. Läs en ord. Jag vet inte, vet du? Jag trodde du visste. Får inte prefekten veta sånt i förväg? Jo, det var något med en... Du vet, en... Jag vet inte. De berättar massor av saker. Toppen. Hur kommer vi in då? Inget lösenord, inget tillträde. Ja, såklart. Kom igen. Vill inte reda på någon annan från Gryffindor och fråga om lösenordet? Han kallade mig tjocka damen. Damen kanske jag är, men han är ingen man. Hej, kan du lösenordet till sällskapsrummet? Nimbulus Mimbletonia. Bra, du klarar mitt prefektprov. Sätt fart nu din pyssling. Sätt fart nu din pyssling. What the fuck är det här? Lösenord! Mimbulus Mimbletonia. Rätt! Och nu går vi in. Jag måste verkligen besöka Violet. Vem är Violet? What? Var har ni två varit? Bäst att du tittar på anslagstavlan. Det blir så! Ja, vad ska jag kolla? Jag fattar inte att du inte har tittat på anslagstavlan än. Jag råkar inte titta på anslagstavlan. Det var ett jävla tjat på dig då. Så nu då, anslagstavlan. Ofattbart, va? Ja, otroligt att vi har dubbeltimme i trolldryckskonst en måndag. Bäst att vi hittar Neville. Han har nog inte tittat på schemat än, och vi har Umbridge i försvar mot svartkonster härnäst. Det kanske är dags att kolla kartan. Jag funderar på om vi ska avrunda här, och så får jag hoppas att ni tycker det är kul. Som vanligt när det är nya spel så är det mycket introduktioner, och jag pratar inte så mycket under introduktioner och prat. Så... Men... Ja, nej, men vi hoppas att ni gillar det här. Och glöm inte prenumerera på Västholmskanalen då. Och så lämna en like. Som sagt, prenumerera och dela till en kompis. Så hörs och störs i nästa video. Och glöm inte lämna en liten kommentar om vad ni vill att jag ska spela på den nya kanalen. Så hörs och störs i nästa video. Så hej då!